Ja, alla har vi en liten dröm och för mig kanske det var meningen att man skulle bli skjutjärnsreporter och nu är jag i alla fall en liten bit på väg. För lite om skjutjärn ska det handla här, men vapensmed, och det är väl ett lite annorlunda yrke. Vad heter du? Ulf Persson heter jag. Och vapensmed, det är väl något som inte är så det är jättevanligt? Nej, det finns väl inte många kvar utav dem. Det är väl ett utåt yrke. Men det börjar väl komma tillbaka lite grann genom att det finns en skola i Gyttorp då, som är utbildad. Och du har lite grejer som du håller på med här. Och jag undrade lite förut här, vilket du gör nytt eller om det är mest begagnat. Men det här är en ny korv då? En nytillverkad korv, ja. Som är anpassad till en person då, som har kapat fingrarna så att pistolgreppet är framflyttat lite grann. Var någonstans börjar du? Jag antar du går inte ut i skogen och ser ut när lämpligt föremål att börja där, utan du får ett råmaterial. Ja, det är ett råmaterial och det finns en återförsäljare i Sverige då, som även grovfräser material då, så att man har bara passningen att göra formtagningen. Men ofta så börjar man ju arbeta ifrån ett råmaterial då. Och den modellen som du går efter, finns det liksom en standardmodell? Så här ska det vara, eller får man anpassa lite efter vad kunden har haft för önskemål? Jag har en egen liten standard då på hur jag vill ha korvarna se ut och så anpassar jag dem då till kunden. Om inte kunden vill ha på ett annat sätt då får man ju. När det gäller nytt, annars tillverkar du utan att ha en färdig kund så att säga, eller är det på beställning hela tiden? Ja, jag gör ju en del custom-vapen då som jag säljer sen vidare då till kunder. Och custom-vapen, vad är det? Custom-vapen, ja, man bygger, man gör speciella korvar, man lägger ner ändå mer arbete än vad det är från fabrik då. Man börjar med en låda om pip. Och där man gör kvartsstänger, hakmontage, skenmontage och man custom-bygger ett vapen då. För ett visst ändamål kan det ju vara också då, för storviltsjakt i Afrika eller, och så att, ja, man snider till det lite extra då, att det ska se lite, skära ögonen på folk lite mer då. Ja, för det kan finnas många önskemål just med vapen, att det är inte bara att själva skjutprestandan som är viktig. Nej, i dagens läge så vill man ju att det ska synas lite grann också, att det ska sticka lite i ögonen och att det ska vara vackert, framförallt vackert att titta på. För det är inte bara att använda dem i skogen, utan man ska kunna ta fram dem också och titta på dem hemma och tycka om sitt vapen då. Där du hade här i handen, det hade en liten speciell historia också. Ja, det är en liten speciell historia genom att korn som har beställt det här har ju kapat fingrarna då. Och haft lite svårt att skjuta med det vapnet, eller den korven som satt på vapnet. Det är så att säga avtryckar fingern som är borta. Precis, fyra fingrar till och med har han kapat av. Så att då har vi flyttat fram pistolgreppet lite grann så att han ska komma åt det då. Avtrycken. Men då bygger du inte om den gamla, utan här har du byggt ett. Här har jag byggt en helt ny korv då till honom. Så det ska bli lite lättare för honom. Annars du får in en del som ska vara renoveringar eller bygger om och sånt där. Vilket är största delen av ditt jobb? Det är nog renoveringar av vapen. Påbyggnationer på vapen då. Man vill ha högre kinstöd för att komma åt kikaren exempelvis med ögat bättre. Då. Mycket sådana reparationer där. Finns det andra orsaker till att man vill bygga om vapnet? Nej, oftast är det ju anpassat då till skytten. Då. Vapnet är inte passat från början. Då vill de att man ska påbygga det då. Oftast. För det finns en viss design på korvarna från fabrik. Då, och den stämmer inte riktigt överens med alla människor. Vi är ju skapta då med längre halsar och större kinder och ja, det är olika kroppar då. Det gäller att anpassa vapnet. Du hade också en del av ett vapen här som sitter, ja, den drill, i skruv. Ja, den drilling som har haft grova rostskador på piperna, eller på ena pipen utvändigt då. Och då har jag gått in och slipat ner piperna och börjat blånera om det. Och det är en strykblånering, det är det gamla sättet att blånera vapen, att man svärtar vapnen. Sen kommer det inte med ut i skogen med en blank korv. Eller blank pipa. Jo då, visst är de blanka. Ja, men det ska vara svärtad. Det ska inte vara. Nu är det ju lite inne och har rostfria vapen också. Det är ju lite amerikanskt där. Ja, man ska det finns det också. Rostfritt, ja. Men än så länge så, särskilt på kombivapen då, typ drilling och
kula hagel och då är det svärtade vapen. För överhuvudtaget så är det väl lite speciellt med vapen då. Grunden i alltid att ha vapen är ju att det ska finnas en licens också. Det är inte bara att bygga ett vapen och gå ut och panga och skjuta. Nej, det är det inte. Utan du måste ju inneha då en jaktlicens eller jägarexamen. Mm. Och, eller om du är sportskytt då, så ska du tillhöra en klubb då för att få ha ett vapen. Mm. För det du håller på med, är det mest tävlingsvapen eller är det jaktvapen? Det är jaktvapen det mesta. Till 90% där. Kan du säga att överhuvudtaget på marknaden det som finns så är det mest jaktvapen? Att de som tävlingsskjuter är en mindre grupp än vad jägarna är? Ja, det är det nog. Så är det. Det stämmer nog att jägarna är betydligt större. Oftast är det ju mycket jägare som även är tävlingsskyttar. Utan de kombinerar det här då. Och de som har ett vapen, de kanske ofta har fler också? Ja, precis. Mm. Utan vapengarderoben står ju ändå upp till 6 vapen får du ha i garderoben idag. Om du inte har särskilda tillstånd så får du ju ha ändå fler. Mm. En del. Trots att jag nu känner mig som en skjutjärnsreporter så måste jag säga att jag kan inte så mycket om vapen. För mig är det här det mesta, så är det bössor. Ja, det, precis. Ja. Mm. Och, finns det varianter? Kan man komma och lämna in kanske pistoler och typ ja, sådana visst, vapen också? Också. Mm. Men garnisonen kommer inte med sina hobbysar? Nej, de har inte gjort det än i alla fall. Vi får se om de kanske dyker upp med dem också, det vet man ju aldrig. Nej, men just när man pratar om vapen, var går gränsen så att säga till? Till kanon? Ja. Ja, det finns ju även bussar som är kanoner, om man säger så, som är grova kalibrer på. Det finns ju ändå, bland det största är ju något som heter 700 Nitro Express och 600 och det är grova kalibrer. Man står inte still, man får ta några steg bakåt och efter smällen. Mm. Så att det är ju storviltsbussar för att skjuta elefant och jaga Afrika. Och det är där de är framtagna då på 50-tal, 40-tal, ändå tidigare till och med. Har du, inte gjort då förstår jag, men haft någon sån som du har fått renoverat eller gjort något? Jag har haft in några grova vapen, 375 Holland och 416 Taylor har jag haft in en också. Som jag har bytt en kolv på. Och den här 375 har gjort ett custom-arbete, en kille som jagar mycket utomlands då, som ville ha lite speciellt. Då. Och jag förstår också, så vad vapensmed så är det både trä och metall att jobba med? Ja, precis. Det är både metalldelen och trä. Då. Mm. Hur kom du på den idén? Jag antar lite intresserad av Jag har ju jagat hemskt många år, då, utan det är där det har vuxit fram. Då, och... Så mitt andra yrke kunde jag inte fortsätta med genom att jag har lite fel i mina knän. Så då började jag fundera på vad jag skulle göra istället. Och då började jag rota lite grann i det här. Och var på A9 ett tag och praktiserade nästan ett år. Då. Och sen så visste jag om att skolan i Gyttorp hade öppnat året innan. Så då sökte jag in där. Så jag kom in av 200 sökande så var vi 16 stycken som varit uttagna. Då. Och hade tur att vara en bland dem då. Mm. Kundunderlag, hittar man det ganska lokalt eller blir man lite känd i vissa kretsar och får kunder kanske från längre avstånd också? Ja, de flesta kunder jag har, de är ute från, de är inte Kristinehamner utan det är från hela Sverige i princip. Jag har både haft folk från Dorotea och ändå ner till Malmö som har skickat vapen då, man har gjort ordning då. Skåne överhuvudtaget. Så att det är inte huvudsak i Kristinehamn. Och marknadsförelse, det är viktigt då liksom. För ja, det är en ganska riktad grupp man vänder sig till. Det blir ju att försöka komma ut i jakttidningarna då. Men det är lite svårt med marknadsföringen. Genom att det är ju ett handarbete. Och folk vill ju se vad man gör för någonting. Så det gäller att komma ut så att de ser att man gör bra jobb. Då. Så att om någon går runt med ett vapen som du har gjort som ser väldigt bra ut. Ja. Så talar han om att den där har jag gjort i Kristinehamn. Ja, precis. Mm. Du sa det här med att du gjorde en del nytt och att man får vara lite uppfinnare också då. Ja. Det här är ju ett gammalt Mauser-gevär då som militären har haft en gång i tiden. Som de använde och sköt med. Och det här är till och med originalkolven som är i grund och botten. Som man kapar sönder då lite grann och så limmar man på nya delar. Och gör ett modernt jaktvapen av det. Som är funktionsdugligt till 100%.
Den gamla kolven ser ut så här då. Mm. Så det är ju helt ombyggt egentligen, ja, men precis. Ändå tillvarataget en hel del, ja. Så kallad återvinning. Ja, det kan man säga. Utan det går att göra dem jättetrevliga då. Vända målet jakt då. Mm. Så då har man ju ett bra jaktvapen till en billig peng. Mm. Vilken del är dyrast så att säga, själva kolven eller pipan? Ja, det där går ju att diskutera också. Kolvarna, det finns ju allt ifrån 5000 kronor uppåt. Och i råmaterial, bara att köpa råmaterialet, så finns det ifrån 1000 kronor och upp till för en träbit 20 000. Mm. Så det är turkisk valnöt, där uppe det på 15-20 000 oarbetat trä då. Mm. Och sen ska man arbeta i det också. Mm. Jo, då förstår jag att det drar iväg, ja, kan göra om man ska lite exklusivt. Du hade ett vapen till där också. Är det en hagelbössa? Det är en hagelbössa, en gammal Sauer & Son då, som är på gång att renoveras då. Med en engelsk kolv och det är fransk valnöt. Det är ju rätt fint trä. Det finns inte så mycket kvar utav det längre då. Men nu tittar du det här med vapen. Det sträcker sig över en lång tidsperiod. Så det är ju rena antikviteter, vissa, ja, saker. Den här är ju tillverkad 55 då. Så att det är ett gammalt vapen som har varit nerslitet. Och då är det bara att börja upprenoveringen utav det totalt. Blånera om piporna här. Och här ser man ju till och med hur piporna, de drillingpiporna, inte är klara. Och den här är klar då. Så att den här finishen blir det på den när det är strykblånerat. Mm. För det kan väl också vara så att någon lämnar in vapen. Man ska inte ha ett för att skjuta något mer, utan man vill ha ett återställt bara för att det ska vara snyggt och vara en prydnad också. Ja visst, det finns det också. Minneslicenser, och då får de ju söka en sån då, så får man ju plugga vapnen då, så att de kan ha dem på väggen och hänga, så att de inte går att bruka längre. Mm. Det är ju de föreskrifterna som gäller för sånt då. Mm. Ja, det var intressant, och det här var lite annorlunda yrke, men vapensmed, det trivs du med? Jajamän, det är jättefint. Det är ju intressant, och så är det ju alltid, man gör ju inte en och samma detalj hela tiden, utan det är ju alltid nya saker. Varje vapen är ju ett speciellt vapen. Mm. Och funktionerna är ju detsamma i allihopa, men det är alltid nytt. Man slutar aldrig förvånas. Du kan känna så där ibland någon gång att det där är något som jag var med och tillverkade, ändrade, eller något som man vet att det här känner mig riktigt stolt över. Ja, precis. Särskilt roligt när man kommer ut och jagar någonstans och man får se sina egna bussar vara ute i skogen och fungera bra. Mm. Så att det är skoj. Mm. Tack ska du ha. Tack så mycket.